1. 2. Kör! Kommer iväg galopp 3 La Dama Futura till ledningen nummer 1 Linvesta Vivant, får press på utsidan 2 Gina Carano. 2 Gina Carano tar över ledningen. Ner där från tredje 5 Confetti Åsar, bakom sig 8 Caraway. Invändigt finns 6 Superlux. Där på dennes utsida 9 Soltan. Invändigt Star och Jackson avslutar i andra spår 7 Juliana Bore ut och för angrepp nummer 1 Linvesta Vivant. Pressar och tar över ledningen när vi nu strax kommer upp till 500 meter. Följer som andra, det gör 2 Gina Carano. Samtidigt som 1 Linvesta Vivant öppnar halvvarvet på tiden 1.20.0. Ja, de där nu med 1 Linvesta Vivant. 2 Gina Carano följer som andra fram där utvändigt nu nummer 8 Caraway. Som då sätter press på ledande Linvesta Vivant. Får dock svar med varma handskar invändigt. Som fjärde finns nummer 5 Confetti Åsar på utsidan, 6 Superlux med där bakom 10 Star och Jackson och nummer 9 Soltan. Jag har också där i ett andra spår 7 Juliana Bore samtidigt som Linvesta Vivant nu kommer upp till passering 1000 meter, har avverkat varvet på 1.17.2. När vi nu strax börjar slutvarvet, Linvesta Vivant, 8 Caraway, där bakom Gina Carano, nummer 6 Superlux. Längre ner bildar paret nummer 5 Confetti Ås, 9 Soltan avslutar, gör Star och Jackson och Juliana Bore. Samtidigt som 9 Soltan tar sats i tredje spår på väg fram, drar med sig nummer 7 Juliana Bore. Vi har dem nu på den sista bort i långsidan. Vi har strax avverkat 1500 meter. Leder gör Linvesta Vivant på utsidan. Caraway fram i spåren snabbt. 9 Soltan. Vi har där bakom nummer 2 Gina Carano. Mellan hästar Superlux. Påbörjat avancemang också längre ner. Nummer 7 Juliana Bore. När vi nu ska in i slutsvängen. Då har nummer 8 Caraway tagit hand om ledningen. Får då omgående press av nummer 9 Soltan. När vi nu har 450 meter till mål. 8 Caraway, 9 Soltan. Med där bakom nummer 6 Superlux. Då galopperar nummer 8 Caraway, lämnar då nummer 9 Soltan ensam där framme. Han länsar undan i en enkel stil 300 meter hem. Nummer 9 Soltan, stort och favoriten, kommer in mot upploppet nu. Ingvar Nyberg, Elisabeth Lundholm samarbete. Nummer 9 Soltan med 120 meter hem. Superlux närmar sig dock något där bakifrån, men det är lugnt i botten även denna gång. Nummer 9 Soltan, Ingvar Nyberg vinner enkelt före nummer 6 och hårdare om tredje. Ja, då ska både kusken Ingvar Nyberg och ägarinnan, uppfödaren Elisabeth Lundholm, som har tagit sig över. Ja, Ingvar, lugn avgång för att få position. Ja, precis. Det var lite på nålar i första sväng där. Jag vet inte varför riktigt, men sen så kändes han jättefin. Kändes det starkt när du kom upp utvändigt Caraway i sista sväng? Ja, då kändes han jättefin och sprang med öronen framåt där. Så då kändes det ju jättekul. Ja, en riktig talang får man väl kalla honom, men håller med. Ja, absolut. En jättefin häst och klok och fin på alla sätt och vis. Grattis. Tusen tack. Och Elisabeth måste väl komma fram hit också. Sprang ifrån golfbilen. Ja, så skulle jag få åka idag. Eller ja, jag brukar ju vilja gå till hit själv på något sätt. Känns lite extra när man är uppfödare till en sån här kille? Ja, det gör det absolut. Men jag tänker inte så jätteofta på det, jag kom på det nu. Men det som är så roligt är att han fungerar, för jag vågade rycka skorna. Och han har gått med skor nu och varit på sig och hinner inte undan. Så nu satte vi både käk och barfota fram. Och jag tror inte det var något fel. Jag kunde inte se det i alla fall. Nej, det var en skicklig balanseringsändring, eller hur? Ja, det var väl att man måste våga lite. Även om man har vunnit med skor så får man ju tänka på att det kanske är ett helt annat lopp. Där det inte krävs så mycket. Ställt lite grann för V7 framöver. Det vet jag faktiskt inte. Jag trodde väl mer på Every Caesar från Hagmyren. Men det var inte hans dag och det var väl han jag hade tänkt V75. Men vi får höra vad kusken säger om han kan gå ut 16.40. Det tror jag säkert. Vad tänkte du på bana då? Ja, det är ju Skellefteå jag tittar på. Men för Every Caesar kanske det inte är rätt distans. Men jag ska rådgöra med driven. Stort grattis. Ja, tack.